riktigt ibland känns det som en begränsning när det här ska färra så här. Man fattar direkt att om alla i publiken skulle se oss så skulle det vara mycket bättre stämning. Man fattar direkt att så här, nu är det något fint stämning och det måste vara att folk inte ser hur jävla coola vi ser ut. De tänkte jävligt mycket fel på 30-talet. För de tänkte lite rätt med just konfigurationen av konsertlokaler och sådär. Får man det att ge dem. Mina damer!